Vi befinner oss utanför Moriska paviljongen i Folkets Park i Malmö. Alldeles strax är det invigning av Euro Fan Café som kommer bli en mötesplats för de allra tyngsta fansen av Eurovision Song Contest. Häng med in! Vill du ge några exempel på vad som kommer hända? Ja, vi har Eurovision Oki som är karaoke med 300 låtar att välja bland från 50-åriga Eurovision-historien. Vi har the biggest Eurovision quiz ever, där vi har då artister som Bobby Sox som vann 1985 och så har vi Linda Martin som vann 1992. You went here from Adelaide in Australia. Yeah. Why? Why? Because I've loved Eurovision for about 10 years. It's quite big in Australia, and I love travelling around Europe, and this was a great opportunity to see Sweden. Jag älskar Eurovision. Vi är en mycket större familj också. Alla personer har en familj. Blir det någon fest då? Jamen, der er fest. Ja, det tror jeg i hvert fald, der bliver. Ingen tvivl om det. Svenskerne har ikke noget mod at feste, det ved jeg. Ja, tak så meget. Ha' det godt. Hey du.